God morgon och välkomna till en ny vlogg på min kanal. Alltså jag vill knappt tvätta mitt ansikte på morgnarna för att det är så himla kallt. Och ni vet det bara så här typ börjar rinna vatten längs armarna och det blir kallt i ansiktet. Och sen ska man skölja av rengöringen och så blir det ännu kallare. Alltså flera månader har jag bara skitit i att... Att tvätta ansiktet och bara köra på med toner direkt. För att jag har frysit så himla mycket. Man behöver inte tvätta ansiktet på morgonen. Det är inget måste. Och för många kan det vara bra att skippa det. Särskilt om man har en väldigt torr hy. Jag känner att jag behöver tvätta huden på morgonen. Men jag har ju också lite fetare hud. Jag har faktiskt lektion på distans idag. Och idag så är det faktiskt måndag. Och på måndagar så har vi alltid lektion på plats. Men min lärare är sjuk. Så vi får göra det på distans idag. Och jag klagar absolut inte. Jag älskar distansundervisningen. Nu har jag faktiskt lunchrast, så jag ska ta och värma min mat. Jag har ju redan förberett matlåda eftersom jag trodde ju att vi skulle vara i skolan. Men jag fick ju reda på igår kväll att det inte skulle bli någon lektion. Men det är ganska skönt att ha alltså förberett matlådan då, för annars de andra dagarna hade jag tänkt att jag skulle äta någonting annat när jag är hemma. För att hemma kan jag ju förbereda det. Det är lite svårt att laga mat i skolan liksom. Men jag har absolut ingenting roligt, alltså det här är liksom så här budgetmat. Potatis med sås. Hej, mitt namn är Tova. Jag skulle vilja boka om en tid som jag har fått. Det är det här problemet jag har nu. Och jag skrev ju på min Instagram också om det var någon som hade något tips typ på någon privatklinik eller någonting. För att det är väldigt frustrerande med tiderna på vuxenpsykiatrin. Det går bra för tid på torsdagar. Och på torsdagar så behöver jag vara i skolan. Så jag vill inte jättegärna ha en tid då. Men nu får jag ju liksom boka en torsdag, för det finns inga andra dagar. Helt sinnessjukt att de bara har tid på torsdagar egentligen. Men så är det. Men just den här 3 november, då har jag en redovisning i skolan. Så då måste jag vara på plats. Och det är dessutom ett grupparbete. Så det går liksom inte bara ut över maj. Så den fick jag ju boka om. Men jag fick faktiskt tips av en av er om en privatklinik som kunde göra allting på distans. Och det skulle vara enkelt att få tid. Plus att man betalade samma som man gör liksom på vanliga psykiatrin. För att de var bundna till regionen. Så jag ska skriva till dem sen. För att alltså nu vet jag ju inte hur smidigt det här kommer gå med medicinering och sånt här. Men om jag kommer behöva ha såna här tider ofta, så funkar det ju liksom inte för mig att jag typ så en gång i månaden måste skita i och gå till skolan. Så det är väldigt opraktiskt för min del, och jag tycker det är så konstigt att det är som det är. För liksom, nu är jag ändå ganska flexibel för att jag studerar, och liksom så här, skolan har inte någonting emot att man missar det, med jag som har det för att jag har svårt att ta igen och sånt här. Så det är liksom okej att man missar det. Men till exempel om jag fortfarande har jobbat kvar på mitt gamla jobb, jag hade fått sparken typ om jag bad dem att få ta ledigt en dag. Så jag vet inte riktigt hur de tänker att man så här ska liksom samspela de här vårdmötena med sitt vardagsliv. För det är typ i princip omöjligt.
Så jag vet inte, ja. Det är bara lite frustrerande att det liksom inte finns. Alltså hur kan man bara ha en dag i veckan? Det känns helt sjukt. Det är därför jag lite så här ville hitta något annat alternativ kanske. För att det går inte så bra ihop med mitt livspussel, om man säger så. Och även fast jag skulle vilja så här lägga allt mitt fokus på att göra det här och gå på de här mötena och det är väldigt viktigt för mig, så kan jag samtidigt inte skita i resten av mitt liv liksom. Missar jag en dag i skolan så missar jag så sjukt mycket. Sen är det lite komiskt också att få problem för att jag har ADHD och så blir det ännu värre för att jag inte kan gå på det som jag redan har svårt för. Ja. Lite kul. Jag har fortfarande inte fått hem remissen och sånt här för att jag måste ju gå och ta blodprov själv. Det gör de inte där, utan det måste jag göra på vårdcentral eller på sjukhuset. Men jag har fortfarande inte fått hem remissen än. Så, och det var jättebråttom med att jag skulle göra det. Men jag kunde inte göra det förrän jag har fått remissen heller. Så det väntar jag också på, och så måste jag boka tid för det. Men förhoppningsvis så är det lättare att få tid till provtagning än vad det är att få tid på psykiatrin i alla fall. Sebbe har slutat jobba. Jag har gjort klart typ det jag ska göra idag. Jag tänkte jag ska sitta lite mer med skoluppgiften ikväll. Jag ska bara lägga på lite mer solkräm. Jag och Sebbe ska gå ut och gå en liten runda. Det är jättefint väder nu faktiskt. Vad jag hittade på vår runda. Jag har fickan full med kastanjer. För man kan göra tvättmedel på kastanjer. Man måste bara ta reda på om detta är kastanjer eller hästkastanjer eller vad fan det är. Jag vet inte om man ser skillnad helt ärligt. Jag måste googla det. Eftersom jag filmar varje dag denna veckan så tänkte jag att det kunde vara kul om jag svarade på en fråga. Varje dag. Så jag har bett er att ställa frågor på Instagram, så det är där jag tar frågorna ifrån. Så passa på att följa mig på Instagram också. Om du inte redan gör det. Hade du kunnat tänka dig att flytta utomlands? Alltså nej. Absolut inte. Det är aldrig någonting som jag har drömt om. Det är aldrig någonting jag har velat göra. Och det är heller inte någonting som jag så känner att jag hade velat göra nu heller. Alltså bara så här tanke på att typ såhär behöva flytta alla möbler. Alltså bara att flytta nu senast när vi liksom flyttar från den gatan där borta hit här. Så var det jobbigt liksom. Och då att behöva flytta till ett annat fucking land. Alltså aldrig i livet. Och alltså så här, visst man kan sälja av alla sina grejer och sånt här. Men det är liksom ingenting jag skulle vilja göra heller. Alltså jag älskar liksom all inredning som jag har köpt, som jag har hittat second hand och allt sånt här. Alltså nej, usch, jag hade... Nej, alltså... Jag kan inte tänka mig... Alltså något mer stressande... Jobbigt. Alltså nej, usch, fy fan vad jobbigt. Vi ses imorgon. Jag har fått hem mina remisser. Eller remiss. För att gå och ta... blodprov. Jag håller bara på att boka tid. Och det var väldigt mycket lättare att boka tid till provtagningen än vad det var till allt annat. De hade faktiskt tid varenda dag. Så jag har bokat nu på fredag. Jag har inte filmat så jättemycket av dagen idag för att den har sett exakt likadan ut som den gjorde igår. Det blev lite så, alltså dagarna ser ganska lika ut. Särskilt nu denna veckan när liksom det var på distans igår också. Vilket vanligtvis inte brukar vara. Kolla vad Sebbe kom hem med. Jag skrev till honom att jag var jätteledsen idag. För det har jag varit. Och så kom han hem med fika. Så nu så ska vi dela på detta. Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling. Oh, fuck. Beyond the
stand on the opposite shore. Hello, Mona. I reach through mysterious ceilings. My only hope. I look for things. Jag har varit ganska nere idag. Alltså det är bara så det är. Sådana dagar har jag ganska ofta. Men det blev helt klart bättre när Sebbe kom hem från jobbet. Vi gick en promenad, precis som vi gjorde igår. Och sen har jag känts bättre. Alltså jag vet inte, jag känner av att jag är väldigt stressad. Och då blir liksom allting annat också mycket värre. Och det är större chans att jag liksom blir väldigt deppig. Kommer in i negativa tankar och sånt här. Jag tänkte att jag skulle svara på en till fråga. Hur går plugget? Alltså det går bra, men alltså jag känner bara så här att jag hade velat ha typ en ledig vecka. Jag märker av att det är intensivt. Jag märker av att vi gör väldigt mycket på kort tid. Jag märker av att jag har suttit och gjort liksom en inlämningsuppgift i veckan. Jag märker av det liksom. Och utöver det så gör jag 1000 andra saker. Tro det eller ej, men alltså det tar lång tid att hinna med att filma videos till YouTube. Det tar lång tid att filma videos till TikTok och Instagram. Och det tar lång tid att redigera allt det här. Allting tar bara så himla lång tid. Eller tar mycket tid. Och det tar mycket tid att göra skoluppgifterna. Det, ja. Men ja. Jag är överallt ingenstans och stressad och har jättemycket att göra och allt här. Ja. Så är det bara. Vi kan inte göra någonting åt det. Men nu så ska jag... Nu ska jag försöka sova. Så ses vi imorgon. Åh, jag sträckte nacken när jag gjorde så. Åh, fuck! Is our love strong, just like a love song, baby it's haunting me. Alltså jag håller på och tappar det totalt här. Alltså, åh vad jag är arg och irriterad. Jag tror nog InDesign är nog alltså det tråkigaste och jobbigaste jävla programmet jag har jobbat i någonsin. Och alltså det vill inte fungera. Alltså jag alltså förra dagen när jag satt med den så kraschade 4 gånger. Ja, jättekul när man sitter och arbetar. Och jag kan liksom inte säga, den reagerar inte att jag trycker på någonting. Jag har försökt att inte ha igång någon andra program på min dator, men det är ändå samma problem. Och det ska inte vara det problemet överhuvudtaget. Alltså jag får, alltså jag blir så arg för jag kan inte göra färdigt någonting och allting tar så jävla mycket längre tid än vad det borde göra. Nu ska jag lägga till fler sidor. Jag kan inte göra det för jag kan inte trycka. Alltså om ni kollar här. Nu ska jag högerklicka. Alltså ni ser. Det kommer upp så här. Där kom den. Alltså. Det kommer upp så jävla snabbt. Jag hinner ju inte gå. Klicka på nästa. Och här. Jag har 2 jävla musar. Nu testar vi med den andra. Samma fucking problem. Alltså jag... Och så är det med varenda grej jag gör. Alltså jag kan inte trycka på någonting. Det är bara... Alltså kolla nu. Om jag försöker trycka här uppe. Nej, jag kan inte. Nu klickar. Alltså ni ser. Så här, varannan gång jag klickar... Jag hinner inte! Jag är inte helt färdig med den här videon som jag spelade in precis, för jag behöver spela in en del
där jag liksom filmar själva produkten som jag använder. För jag håller på att spela in en liten recension på den här solkrämen. För nu är den alltså snart slut. Så jag vet ju liksom verkligen vad jag tycker om den. Alltså när jag filmar själva produkten så vill jag att det ska lysa in sol. Så att det liksom en del av produkten är täckt av sol. Och just nu är det inte sol. Så jag vet inte, jag kanske inte ens kommer kunna spela in det idag. Utan jag behöver kanske ta det en annan dag när det är bättre väder. Jag har hittat en ny YouTube-kanal som jag så här binge-watchar nu. Den här kanalen. Alltså så himla intressant och så himla inspirerande. Hon liksom så här renoverar ett hem helt själv. Gör allting helt själv. Alltså det är helt sinnessjukt. Vi har lite så här små saker som vi behöver köpa till köket. Så jag ska ta mig till Väla nu till IKEA. Så får vi se vad jag hittar. Är ni redo för en IKEA-haul? Så det första vi har är ett diskställ. Men det verkar så himla bra och praktiskt. Om det är någonting ni ska köpa på IKEA så är det här. Alltså, lukta på de här. Det luktar precis som pepparkakor. Jag gick bara så här och kollade lite på julgrejerna för att jag väntade på att Sebbe skulle komma. För att han behöver betala grejerna för att jag vill ha personalrabatt. Så luktar jag på de här. Och alltså det luktar precis som pepparkakor. Oh. Sen så har vi den här krukan. Ska fröken lukta. Jag måste ta in mina palettblad som står ute på balkongen. För snart börjar det bli för kallt och då kommer de dö. Så har jag en som är en större kruka. Så jag behöver en kruka som passar till den. Vi köpte en sån här. En kastrull som är låg. Och stor. Vi ska ju göra oss av med alla stekpannor som vi har som är i teflon. Och då behöver vi hitta en ersättare till vår sån här typ wokpanna. Och oftast när jag använder wokpanna så gör jag typ så här grytor och sånt i den. Så då tänkte jag att då är det fan smart att ha en sån här. Sen så är det den här eviga jakten på matlådor. Vi köper på oss några stycken lite då och då. För vi behöver fler men man vill ju heller inte köpa typ så här 40 matlådor på en gång. Så det blev 4 stycken sådana här. Det är sådana här vi har sedan innan. Sen förra gången vi köpte matlådor så köpte vi ju de här trädocken. Men alltså vi hatar dem. Verkligen. De är jätteopraktiska. Det är jättesvårt att öppna lådan. Det blir mindre plats i lådan eftersom den trycks ner. Locket trycks ner. Man kan inte tvätta dem i diskmaskinen och... Allmänt jättedåliga lock. Så det fick bli såna här plastlock. Sen såna här har vi inte. Som en liten kvadrat. Lite mindre. För jag känner att när jag tar med mig lunch till skolan. Så är oftast de där lunchlådorna lite stora. Så jag vill ha några som är lite mindre. Så 4 såna här också. Och sen då 4 lock till. Och det var allt som vi köpte på IKEA idag. Nu är det dags för... sanningens ögonblick här med denna krukan. Här är palettbladet. Jag klippte ju av för några veckor sedan klippte jag av stora sticklingar. Så haft dem i vatten och så har de fått jättemycket rötter. Så nu har jag planterat 2 extra i den här. Så det är liksom 3 olika växter nu. Typ. Ja. Yay! Kolla, den passar. Fan vad nice. Sen de andra som jag har är liksom så här mindre krukor. Så då har jag ytterkrukor som de
få plats i. Det var bara den här jag planterat om den också i en större innerkruka. Men, alltså det är så svårt att hitta krukor just till det här måttet på krukor. Köket är lite kaosartad situation just nu, för jag fick för mig innan att jag skulle rengöra den här besticken ligger i. Så alla bestick är här. Och ja, kaos. Men den här köpte vi för att vi har handdiskat lite. Och så har vi bara ställt det här på den handduken. Så såg jag att de hade fått in de här. Så tänkte jag att det här är ju jättepraktiskt och bra. Så där är liksom den här som man sätter så här. Det som var smart för att man så här, man kunde sätta den så i själva vasken. Så då kan man ju diska på denna sidan och sen när man har diskat klart det så kan man bara ställa det här. Så kan det droppa av också ner i vasken om man sätter typ tallrikar och sånt här. Sen var det en sån här som man kan sätta där. Så kan man sätta bestick och sånt. Och sen så kan man sätta typ glas och andra grejer som inte kanske behöver stå upp lika mycket. På denna så blir det mer utrymme där sakerna kan torka på. Jag har tvättat håret och senaste gången jag tvättade håret, det var några dagar sedan, då gjorde jag ingenting med håret. Jag la inte in någon produkt, jag gjorde ingenting, bara lät det självtorka. Så jag tänkte att det ska jag göra idag igen. Men alltså jag tycker typ så här, mitt hår blir ganska fint vågigt liksom så här, inga direkta jättelockar och de bara så här lite vågigt här, men här blir det jättefult. Så jag tänkte att jag ska försöka rulla upp looken i två såna här som jag kanske kan sova med. Jag vet inte. Jag har aldrig testat detta så jag vet inte om det blir bra eller inte. Vad är det bästa med din och Sebbes relation? Då fick jag jättemycket hår i munnen. Det bästa är att vi alltid har roligt tillsammans. Vi kvittar liksom vad vi gör. Alltså om vi bara så här sitter i soffan och inte gör någonting och tittar på varsin telefon liksom, så har vi ändå kul tillsammans. Vi behöver liksom inte göra någonting speciellt för att det ska bli kul liksom. Alltså kommer det här hålla? Jag vet inte, det kommer säkert inte ens bli bra. Någonting som jag har märkt är att mitt hår har blivit så himla glansigt. Alltså så här, det är liksom bara så här, det glänser bara. Och det har inte mitt hår gjort på så himla många år. Men jag har ju insett nu att alltså allt det håret som är här, ända ner i topparna, är ju bara mitt naturliga hår. Det här är inte färgat, det är inte blekt, alltså ingenting. Det är bara naturligt hår. Och sen här uppe, typ ner hit, hela den här biten är mitt naturliga hår. Det är inte så konstigt att det liksom glänser så här friskt ut. För nu har jag ju faktiskt inte gjort någonting med mitt hår på mer än ett år. Alltså det känns så konstigt för liksom så här, jag vill typ aldrig göra någonting med håret igen. För nu har jag varit utan alltså att färga och bleka och sånt här så himla länge. Och det tar ju lång tid att låta liksom hela naturliga håret växa ut. Särskilt också för att jag vill ha långt hår. Jag hade ju kunnat klippa av håret här och ha hela mitt naturliga hår. Men jag vill ju ha långt hår så jag vill inte klippa av det. Så ja, det tar ju lång tid att låta det växa ut och sånt. Så jag vill ju typ inte göra någonting med håret. För tänk om jag inte skulle bli nöjd typ och så behöver jag gå igenom hela processen igen. Det känns väldigt, väldigt tråkigt. Jag kommer på det nu också att min väska har gått sönder. Den gick sönder förra veckan. Alltså jag har ju så mycket grejer i min väska. Alltså den väger, jag tror nog den väger 10 kilo. När jag har dator och alla grejer och matlådor och sånt här i. Så att det är ganska mycket den ska bära på. Så hela handtaget gick av. Så jag behöver försöka sy fast det här. Så att jag kan fortsätta använda den, för att den är skitbra i övrigt. Så att det får plats så jävla mycket grejer i den. Thank you.
Jag tänkte att jag skulle svara på en fråga nu när jag ändå ligger här med katterna. Alltså de har legat hos mig i sängen hela dagen. Berätta mer om katterna. Ålder, ras, syskon. Hur gamla är de? Selma är 4. Siri är 3. Selma är blandras. Om jag hade köpt en katt idag så hade jag inte köpt en katt som Selma liksom. Men jag visste inte så jättemycket om avel och sånt här när vi köpte henne. Men vi vet ju att hon är en blandning mellan norsk skokatt och ragdoll. Men jag hade ju liksom aldrig köpt en blandras idag. Aldrig någonsin. Antingen hade jag köpt en raskatt eller så hade jag adopterat någon hemlös jävel liksom. Men alltså hon, man märker ju liksom hennes båda raser gör man ju, för man märker att hon är halv ragdoll, för att hon blir ju så här, alltså jätteavslappnad. Det känns inte som hon har något skelett liksom, precis som ragdoll katter blir. Och sen så är hon väldigt alltså mina föräldrar har ju ragdolls och hon är väldigt lik Ulle liksom. Både i liksom utseende och hur de går och rör sig och allt sånt här. Väldigt, väldigt lika. Hon är väldigt lik liksom, vad ska man säga, typ i profilen med nosen och sånt. Hon är ju mer lik en ragdoll i hennes kroppsform och liksom hennes drag och sånt här. Men sen färgen hon har så är hon ju lik sin pappa som var norsk skokatt. Och sen Siri, hon är en norsk skokatt, 100%. Hon har ju stamtavla och allt sånt här. Vi köpte ju henne hos en uppfödare i Trelleborg faktiskt. Så både jag och Siri är från Trelleborg. Ja, alltså hon ser ju precis ut som en norsk skokatt ska göra. Hon är jättefin. Jag tycker verkligen det. Och det sa uppfödaren också när vi köpte henne, att hon var alltså typ den finaste i kullen och typ den som var mest speciell, för att hon har en väldigt speciell teckning och sånt. Alltså båda två är ju väldigt, väldigt speciella. Jag har aldrig, alltså jag har ändå haft många katter. Ja, alltså jag har aldrig någonsin haft katter innan som har så mycket personlighet som de här två har. Alltså de är verkligen, de är så himla egna. Ja, alltså de är jättespeciella. Alltså en sak jag kommer tänka på nu när jag kom in genom dörren är om man betalar för det här. För jag gick bara rätt ut därifrån, för att när man kom så skulle man inte anmäla sig i receptionen, utan om man redan hade en bokad provtagningstid skulle man bara ta en lapp och sätta sig. Och sen så gick jag ju bara efteråt. Alltså de får skicka en faktura till mig i så fall. Jag har ingen aning. Brukar man inte bara typ betala för läkarbesök, eller? Jag brukar alltid vara så noga med att fråga liksom så här, behöver jag betala för det här? För att jag vet aldrig vad man behöver betala för. Men jag glömde denna gången, för denna gången frågade jag om jag behövde skicka in någonting själv på så de här proverna och sånt här. Så då glömde jag bort det. Jag ska bara slänga i mig ett litet ägg. Och så tänkte jag att jag ska köra till ICA och handla. För jag behöver handla idag. Så tänkte jag att jag kan lika bra göra det nu på morgonen. Så är det gjort, så har jag resten av dagen till att göra färdigt inlämningsuppgiften. Så att den är färdig idag, för jag har inte tid i helgen. Det enda som suger med att köra och handla vid den här tiden på morgonen, det är att den värsta grupp av människor i en mataffär är i mataffären då. Det är alla gamlingar och alla pensionärer. Alltså, det finns fan inte en värre grupp av människor. Men vi ses när jag kommer hem igen, så ska jag visa vad jag har köpt. Här kommer jag med grejerna. Jag fick helavstämning.
Så jag var väldigt glad att jag inte hade handlat så mycket. För jag har inte handlat mycket den här veckan. För det mesta har vi redan hemma. Jag har försökt planera våra maträtter utefter vad som redan finns. Men jag köpte en sån här sopkvast. För jag är så jävla trött på vår dammsugare. Den suger och det är så jobbigt att behöva plocka fram den varenda gång man liksom vill ta upp någonting. Så det fick bli en sån här. Doritos var på extrapris. Sen så köpte jag 2 paket med bröd. 2 stycken morötter. Jäst, för jag ska baka bröd på söndag. Och sen ska jag baka bröd veckan efter det. Champinjoner. Mjölk. I kaffe. 2 stycken. Jag köpte de här. Snöbollar. Alltså Sebbe har pratat om de här så jävla länge. Han ville testa dem. Snöbollar med pepparkaka. Jag har letat efter dem på Maxi nu i flera veckor för att jag har sett att de har kommit ut. Men de har inte haft dem på Maxi. Men nu hade de dem. Och julmust naturligtvis måste ha. Och det var min lilla shopping på Ica Maxi. Ni kommer ju faktiskt få se den här veckan allting jag kommer att laga i matlådor. För jag filmar ju hela veckan och jag gör ju matlådor på söndagar. Nu är jag äntligen klar. Jag har lämnat in. Alltså jag blev inte alls nöjd. Men alltså programmet vill inte riktigt samarbeta med mig. Jag har bara jättemycket problem. Så det får bli som det blir. Alltså jag funderar på om jag bara ska ta och lägga mig i sängen. För alltså jag är jättetrött. Och typ bara ligga där och chilla med Siri. Hon ligger redan där och sover. Jag tror att hon hade uppskattat det i alla fall. Hej. Hej babies. Hej. Ska vi testa snöbollen? Väldigt dyr. Åh, pepparkaka. Det smakar som pepparkaksdeg. Det smakar inte chokladboll. Det är en sexa. Om ni undrar varför jag ser ut så här så är det för att jag råkar somna i sängen. Men jag har saknat dig då. Jag har saknat dig också. Aj! Alltså jag har så ont i huvudet. Jag har fått första huvudvärken. Och sen hjälper det inte jättemycket att tredje helgen i rad. Fest hos min granne. Yay! Och jag bara hör dunkande bas konstant. Alltså jag är så jävla trött på den människan om jag ska vara helt ärlig. Jag, alltså. Ska man typ så här. Varenda gång jag tömmer katternas kattlåda så ska jag slänga bajset genom deras brevinkast. Är det en bra idé? Alltså sen en sak som jag insåg nu. Jag har ju övervakningskameran i sovrummet. Jag såg ju att jag somnade i sängen vid 1-tiden. Och så vaknade jag när Sebbe kom hem från jobbet typ 4:50. Och jag är fortfarande jättetrött. Alltså jag tror jag hade kunnat gå och lägga mig nu och kunnat somna ändå relativt snabbt. Jag har tänkt att jag ska gå och lägga mig. Liksom inte ens Siri som är så här 7-sovare har legat kvar med mig i sängen. För hon gick typ så här 2:30 så gick hon ifrån sängen när jag låg och sov. Sen har jag legat och sovit helt själv. Men det var inte meningen att jag skulle somna i sängen i alla fall. Jag bara gick och la mig där för jag tänkte att jag skulle ligga och chilla lite. Och så blev det inte. Och sen så somnade jag även med mina linser i. Så jag har jätteont i ögonen nu. Alltså jag håller på att tappa den när det kommer till min telefon. Den funkar typ inte. Men jag misstänker att det är alltså det här skalet jag har på. Och jag får en ny mobil om 2 veckor. Så jag tänker att jag tar av det här nu. För annars måste jag ha sånt här glasskal på. För ni ser hur glasskalet ser ut liksom. Det hade varit skärmen om jag inte hade det på liksom. Det skyddar jättemycket. Det är därför jag skal på mobilen också. För jag tappar mobilen typ
50 gånger om dagen. Så hoppas vi nu att det bara är så att det är den här som har gjort att mobilen inte funkar, så det inte är hela skärmen. För jag kan liksom inte så här trycka på vissa ställen. Jag får liksom... den reagerar inte. Idag så ska jag träffa Tilla. Och vi ska på en... tapasrestaurang eller tapasbar. Jag har inte använt den här foundationen på typ ett år, så jag vet inte riktigt om den är okej att använda. Men det ser väl ändå helt okej ut. Det blir nog bra. Jag har testat att styla håret på ett nytt sätt också, så får vi se om det blir bra eller inte. Gud vad fort den torkade ner. Det här blir inte bra. Just det, stället vi ska till heter Plockepinn. Ligger i Malmö. Jag tycker om så här tapasställen. Alltså, inte typ tapasställen som typ Pinchos. För där får man typ en räka och den kostar typ 100 spänn. Och man måste beställa in så jävla mycket för att man liksom ska kunna bli mätt om man inte så här äter innan man går dit. Men andra tapasställen där man liksom så här kanske behöver... alltså bara behöver kanske beställa in kanske vars tre rätter och typ dela lite på det. Det tycker jag är nice. Okej, nu ska jag ta ut håret. Det känns inte som att det har blivit så jättebra. Alltså en sak som jag saknar jättemycket med att ha så här jätteskadat hår, det är att när jag stylade håret typ lockade, så höll liksom de lockarna fram tills jag valde att tvätta mitt hår. Men nu när håret är så himla mjukt och lent så liksom... Ingenting stannar. Det här blev ju inte så kul. Okej, mitt mål var lockigt hår, men jag fick rakt hår typ. Så ja, det får vi köra på. Alltså den här tröjan är jättegenomskinlig. Jag önskar att den inte var så genomskinlig som den är. Eller blusen, för att jag tycker den är väldigt fin. Och sen liksom så här, om jag har ett linne under, det ser typ... jag vet inte, det ser inte bra ut. Så nu tog jag på mig en så här fin BH. Det brukar jag aldrig ha. Så här har vi min outfit. Alltså det ser jättekonstigt ut. Jag hoppas inte det ser så konstigt ut i verkligheten. Om jag sätter er där. Så här. Jag har såna här typ mer genomskinliga kostymbyxor. Alltså alla de här kläderna är köpta från 2000 år sedan. Så det spelar ingen roll var de kommer ifrån egentligen, för det går inte att köpa dem. Men ja. Så här, helt svart. Jag ska ha min nya jacka som jag fyndade på second hand. Den här. Blir skitbra ikväll när det liksom blir mycket kallare, för man kan verkligen borra in sig i den. Och så ska jag ha de här skorna. Vad äckliga de ser ut. Men jätteskitiga. Men de har så här. Alltså de har ganska hög klack, men det känns inte som det är klack liksom. Och jag behöver lite klack för byxorna är ganska långa. Annars skulle jag släpa dem i marken. Men det är det jag har tänkt att jag ska på mig. Alltså innan vi gick till centralen i Malmö så gick vi in på Max. Jag köpte bojare, dricka och pommes som jag inte har ätit upp än för att alltså, det var så mycket folk på tåget. Först fick jag ingen sittplats, sen fick jag sittplats och då satt jag liksom i knät på en annan man typ. Så då ville jag inte dra upp mat där. Det kändes lite konstigt. Så jag har med det hem och nu är det ju iskallt så jag får värma upp det. Men jag blir ganska hungrig. Alltså maten på Plockepinn var inte bra. Det var inte särskilt gott. Alltså det var ingenting av det. Det enda som var, så jag kan säga så här, det var gott. Det var potatisen. Men vitlöksbröden var inte goda. Räkorna var jätteäckliga. Jag förstår inte hur man kan misslyckas med det egentligen. Efterrätten var heller inte god. Så det var verkligen ingenting bra. Alltså jag kommer inte äta igen. Sen gick vi till ett annat ställe, men där drack vi bara
dricka. God morgon. Kolla vad jag har här. Jag orkar inte äta hela början igår. Jag mår illa. Fuck, inte så länge. Halloumi. Men det känns typ inte som, alltså, vad är det på? Rödlök och tomat. Var är salladen? Idag ska matlådor göras. Mamman! Jag ska göra lite potatis i ugn till mig. Till måndag och torsdag när jag ska till skolan. Annars så äter jag bönor och bröd de dagarna jag är hemma. Sen ska jag göra en gryta till Sebbe. Tagit upp lite kött. Jag köpte ju morötter och konserverad svamp som jag tänkte jag skulle ha i. Och sen så ska jag göra en nudelsoppa. Och baka bröd. Vad mycket jag ska göra. Sebbe får hjälpa mig. Jag kunde inte somna igår kväll. Sen när jag kollade på klockan var klockan 3:30. Så jag vaknade 11:03 idag. Så jag sov ändå ganska länge. Nio. Tio. Ja. Kom ihåg det. Tio. Åh nej, stackars människa. Alltså kolla, jag bara blir så här storm från ingenstans. Det bara börjar blåsa så mycket. Det blir helt mörkt och nu haglar det jättemycket. Jag kom på en idé på att jag vill göra typ någon form av frukostmuffins. För när jag åker till skolan så att jag är frukost på tåget. Och ibland är det lite jobbigt att ha med typ en macka och sånt här. Så jag tänkte jag kan göra sådana frukostmuffins. Och så kan jag kan frysa in dem så kan jag plocka fram när jag behöver. Så jag hittade ett recept här på Scandic faktiskt. Frukostmuffins med havregryn. Så jag tänkte jag ska göra det. Men det står inte hur många det blir. Jag har inte alla ingredienser. Så jag har typ en banan mosad. Gärna övermogen. Det har jag inte. Men det står kan bytas mot en matsked honung. Och det har jag ju. Så det tänker jag att jag kör på. Så 2 deciliter mjöl. Havregryn. 2 deciliter. 1 tesked bakpulver. 1/2 deciliter olja. Jag ska röra ihop de torra ingredienserna först. Oops. 1 tesked kanel, 1/2 tesked ingefära. Jag använder 3 deciliter mjölk. Jag har faktiskt ingen havremjölk hemma just nu. För jag tänkte inte att jag skulle göra det här. Det här var väldigt spontant. 1 matsked honung. 1 matsked linfrön. 1, 2. Jag har blåbär, alltså det är, jag älskar blåbärsmuffins, det är skitgott så jag tänker att jag kör det här i. Jag håller ju på att baka brödet för att det håller på att jäsa nu. Så, okej, det ska vara samma, jag kan köra dessa först. Faktiskt. För att de ska bara vara inne i 15 minuter i 200 grader. Jag har redan ugnen på 200 grader så det blir skitbra. Jag hade så här kornfilé jag inne för vi ska ha, det blir ingen soppa, jag hade tänkt soppa. Men det blev istället ramen och så ska vi ha detta till. Kolla så här. Hej. Jag ligger bara med halva kroppen i sängen, eller soffan nu. Resten är på golvet. Men jag vill att se om man ska få plats. Kan du göra fler inredningsvideos, snälla? Det kommer komma inredningsvideos när jag har råd att inreda. Jag önskar att det var lördag idag och att jag
Och det hade varit söndag imorgon, så jag hade en hel dag när jag bara kunde liksom chilla och ta det lugnt. Men så är det inte. Jag har tänkt att jag ska göra browlift och så ska jag färga ögonbrynen och jag ska färga ögonfransarna. Så på med plastfolie. Sen tänkte jag att jag ska raka mitt ansikte också. Och jag har ju så här använt ögonbrynskniv i flera år för att göra det. Men nu använder jag faktiskt en sån här rakhyvel som jag, efter varje gång jag använt den och innan jag använder den, så använder jag sprit. Oj. Jag får inga liksom utslag eller någonting när jag använder den här. I vanliga fall brukar jag göra det här när jag har använt alltså rengöring. Men jag tänker att jag ska multitaska lite. Och jag brukar raka mitt ansikte så här bra. För att jag är en väldigt hårig människa. Jag tror nog vi alla vet det här nu att det är bara en myt att hår växer tillbaka mer och tjockare. Alltså det gör inte det. Mitt hår här ser precis likadant ut som det har gjort innan jag rakade. Så, då tar vi av den här. På med plastfolie igen. Och så kör vi 6 minuter där igen. Blanda, blanda, blanda. Och nu har det gått 6 minuter till här. Tar vi av. Nu gjorde jag ett misstag att jag nös med det här. Och då blev jag helt svart under ögonen. Nu ska jag tuta lite så här så ni mer får se. Ljuset är så konstigt där. Men så här blir det. Så ögonfransarna är ju lite mer markerade än innan. På de här dagarna när jag inte bär smink så tycker jag att jag ser lite mer piggare ut när mina fransar är lite mörkare. Alltså det blir inte alls stor skillnad. Men det är oftast de här så här små, små sakerna som ändå gör lite skillnad. Och sen ögonbrynen tycker jag är lite, lite mörkare. Men de blir ju ljusare under tiden. Men tack så jättemycket för att just du har tittat på den här vloggen. Ni alla får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå!